Gunilla befinner sig på en kinesisk restaurang där hon senare under dagen ska hålla en casting till Erikas blivande musikvideo som hon skräddarsytt till den kinesiska publiken. Men först ska hon slipa på de sista detaljerna. Idag så ska jag spela in en selfie-video och jag ska göra en 15 sekunder version som jag kan lägga upp på Instagram och så får vi se hur många kineser som nappar. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Kan jag få hit en kines kanske och höra om han förstår vad jag säger för det första? Finns det någon kines ute så är det roligt att kolla. Jag ska säga hello China, hej Kina. Jag heter Di Gunilla och välkomna att titta på Di Gunilla Show. I love you all. You are Chinese, right? Yeah, I'm Chinese. Do you speak Mandarin? Mandarin and Cantonese. Oh, so do you understand when I say now this? Ni ho chong kai. Ni ho chong kai. Yeah. Alltså, kinesiskan är inte något språk som sitter i huvudet lätt. Alltså, det måste jag ju erkänna. Hello, China. Ah, ja. Ni hao, Zhongguo. Ni hao, Zhongguo. Zhongguo, ja, Zhongguo. Ni hao, Zhongguo. Zhongguo, ah, wo ai Minnan. Wo ai Minnan. Wo ai Minnan. Okay, thank you. How do you say thank you in Chinese? Xiexie. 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 Cantonese, doje. Cha-cha-cha. Cantonese, doje. Okay, hi. Nu ska jag köra den här selfien för nu kan jag det här. Jag tror att man måste bredda sina vyer och vidga vyerna hela tiden. Och Kina för mig är totalt som ett stort frågetecken. Det här är nog väldigt inne i Kina. Då ska man dra i den här grejen. Så. Titta vad lätt det var. Så då. Kan stå så. Selfiepinne kommer från Kina. Jag tror att det är kineser och jag har mycket gemensamt. För de kan vara uppfinningsrika och det är jag också. Ska jag stå så eller ska jag stå så ska jag stå för fara och så ska jag stå? Nej. Tänker alltid liksom ut lösningar på problem och så vidare. Då måste man vara kreativ. Okej, nu kör vi. Ni hai, chonko. The sky is the limit i Kina. Med så många människor så kan man ju få hur många följare som helst. Miljontals följare, helt klart. Ni hai, chonko. Huan qin chou mai, wo de qi mo di gunilla, wu ai minen. Ah, så sabla bra.